Det står ofta i tidningen att Investment AB Sund grundades utav Sven Hagström och Mats Kviberg. Jag har stått många gånger i tidningarna. Det är bara det att Öresund grundades 1890, så då borde jag vara 150 år vid det här laget. Men jag är varken 150 eller grundare utav Öresund, utan det grundades i Helsingborg som ett sjöförsäkringsaktiebolag. Det hette Sjöförsäkrings AB Öresund. Till Skandia la ett bud på bolaget och betalade med en aktieportfölj och nya emitterade aktier i Skandia. Och börsnoterades i den 10 maj 1962. Så Öresund är börsens 14:e äldsta bolaget och 1000 bolag. Så det är ett väldigt, väldigt gammalt bolag. Och varken Sven eller jag, vi har bara råkat köpa lite aktier. Så att jag jobbar ju väldigt mycket med begagnatbranschen. Jag är mig aldrig in i nymodighet, utan jag är inne i mogna branscher. Jag tycker att där är konkurrensen mindre, och då kan sådana här dumskallar som jag klara mig lite bättre. Så att det är ett av skälen till varför jag sällan ger mig in i väldigt tekniktunga bolag. Vad tror du om börsen? Nej, men den har ju gått upp nu i 13 år, och det verkar vara det nya, att moderna, att börsen kan inte gå ner. Börser har ju två grejer som är viktiga att komma ihåg. De går antingen upp eller går ner. De står aldrig still. Och vid något tillfälle så kommer den där svarta svanen som ska knäcka börsen. Men 80% av alla de som jobbar med aktier professionellt och även sparare har ju aldrig varit med om någon riktig nedgång mer än temporärt i mars förra året. Eller i mars, ja, förra året. Så att och det är klart att de kommer bli ganska tagna på sängen den dagen det vänder neråt. Men jag vet inte om vi har börjat se en pyspunka på börsen redan nu. Det har ju varit lite trögt under hösten här. Och det är ju inte röda prislappar på aktier precis. Nej. Har du några branscher som du tittar lite extra på just nu som du tycker är intressanta? Nej, men vi vill ha en aktieportfölj bestående av olika bolag. Vi har ju bland annat gått in i Scandi Standard som vi tror att kyckling är en produkt som passar väldigt många. För man kan inte bara äta grönsaker, utan och de vi hade ju den svåraste fågelinfluensan någonsin under förra vintersäsongen, och den drunknade ju covid, så det försvann. Så att men det är ju samma problem med laxindustrin i Norge. Det är ju svåra grejer att hålla på med, och det är ju sånt som men jag tror väldigt mycket. Sen skapades ju Scandi Standard, vilket vi missbedömde utav en väldigt konstig konstellation utav en finsk, en norsk, en svensk, en dansk och en irländsk. Men det finns inga synergier mellan de här, och det var ett riskkapital som släppte iväg det här bolaget lite slarvigt. När vi bytt VD, när vi bytt ordförande, och törs tro att vi kan få ordning på Scandi Standard. Och fågel är ju någonting som är väldigt gott att äta om man nu vill ha kött. Hur ser du på de här, vi ser den här strukturen som du beskrev. Man har ju haft återkommande problem med djurhantering och blivit uppmärksammad i media för djurplågeri, liknande situationer. Har du någon reflektion kring det? Ja, det var nog lite slarvigt skött från Scandi Standards sida. Det går nog inte att frånhända sig, men det har den nya ledningen full fokus på. Jag är säker på att man kommer lyckas. Och det var väl kanske de här riskkapitalbolagen som forcerade fram slakten utav kycklingar. Men oavsett om jag köper älgkött eller om jag köper nötkött eller om jag köper fisk eller någonting, så måste man ju döda djuren. Så är det ju. Men vi måste ju äta oss mätta. Men man kan väl döda dem på olika sätt, rimligtvis. Absolut, men jag tror att vi ligger främst i världen på hur vi slaktar kyckling. Jag är inte alls orolig för att vi gör det på ett dåligt sätt. En fråga rör hur du resonerar när en kris uppstår, som till exempel Scandi Standard. Jag vet inte om du vill beskriva det som en kris själv, men kursen går ner, man har massa problem med ett innehav.
Kan du berätta lite hur du resonerar gentemot att sälja eller stanna kvar och hantera problemen? Alltså, Scandic Standard var ju ett väldigt konstigt bolag där man hade, det är ett svenskt bolag där vd satt i Danmark och det var väldigt, jag tycker det var väldigt sjukt ihopsatt hela den konstellationen, men det håller vi på. Johan Bygge som är styrelsens ordförande har ju rekryterat en ny vd. Vi har haft en tv-vd under ett halvår som har varit väldigt duktig, han också. Nu fick inte han jobbet, men han var väl kvalificerad för det jobbet. Men nu har vi fått en jättebra vd som har jobbat med den här industrin i många, många år. Så du tror fortfarande att det är en bra investering? Det är inte prestige som får det. Det finns ingen prestige? Jag har ingen prestige att tänka på. Nej, men jag har ingenting att visa för omvärlden. Utan jag är... Vi sliter på. När jag köpte bilar för 20 år så skrattade ju folk åt oss. Det har ju varit en av de bästa aktierna på hela Stockholmsbörsen år ut och år in. Och i år kommer vi redovisa en vinst på 2 miljarder om man ska rullande 12 månader. Och vi omsätter 37 miljarder. Det är ju ett jättebolag med 5-6 tusen anställda. Berätta lite om Bilia några år framåt. Vart ser du Bilia då? Alltså det vi har fokus på, de senaste stora förvärven vi har gjort förutom Porsche och Mercedes, så är det ju att vi har satsat väldigt mycket på skrot. Och jag är väldigt förvånad över att de här miljömänniskorna i Sverige och framförallt regeringen inte har en skrotpremie på gamla bilar som verkligen smutsar ner. Vi hade ju skrotpremier för 20 år sedan, men tog man bort det. Jag tycker det är jättebra med skrotpremier. Den kan man ju få betala när man köper bilen, så följer den med bilen i... Jag tror vi borde skrota ganska många bilar som åker runt och smutsar ner. En tittare undrar vad du tycker om Volvo Cars notering och om aktien. Nej, men det var väl bra att man lyckades med den emissionen. Jag skrev ett brev till Håkan Samuelsson och gratulerade honom. Men det är ju en riskfylld bransch som de befinner sig i. Och de ligger ju en bra bit efter många andra. Så att det, men jag håller en tumme att det ska gå bra. Det vore ju trist om vi tappade Volvo på samma sätt som Saab. Hur är er relation? Häromåret pratade vi mycket om Volvo och Bilias spända relation. Hur ligger vi i dagsläget? Nej, men det är ju, vi har ju kommit överens nu hur vi ska lösa det här. Vi blev ju något förvånade för ett år sedan när vi fick det där brevet att de sa upp alla. Vi säljer ju 5% av alla Volvo-bilar i världen och den näst största säljer vi ett par promille. Så att det är lite konstigt att man behandlar den största kunden på det sättet. Men nu är det löst. Men man kan lösa grejer på olika sätt, men jag tycker det sättet var väldigt konstigt. Jag tror att de själva kanske tycker att det var... Fick det någon följd effekt att andra bilbolag började bete sig likadant? Att använda den här mekanismen för att förhandla? Nej, verkligen inte. Nej. Jag har aldrig sett någon tendens till det. Utan tvärtom så störtade ju Volkswagen fram och sa, ska inte ni börja sälja Volkswagen och Porsche och Audi? Och Mercedes kom ju snabbt fram. Och Volkswagen vill ju inget hellre än att slå Volvo på Volvos hemmamarknad. Jag tänkte, när vi pratade senast så var Catena Media ett problembarn som hade gått ner väldigt mycket om jag minns rätt. Nu tror jag att den är upp 130 eller 100% i alla fall, Catena Media. Hur ser du på det innehavet idag? Vi är ju största aktieägare i bolaget och vi är väldigt nöjda med det. Det är väldigt nöjda. Vi har ju fått en ny ordförande som heter Göran Blomberg. Han är för övrigt chef är ordförande i ICA-förbundet, så han blir ju största paddan i pölen i ICA. Så att, jag råkar bo granne med honom på landet också, så att jag känner honom väl. Har du någon reflektion över ICA-utköpet? Förlåt? Har du någon reflektion över ICA? Nej, jag blev tagen på sängen tycker jag. Det är ju synd, för det är ett väldigt fint bolag, så att det är synd att spararna inte har möjlighet att äga aktier där. Men de ska ju få igenom budet också nu.
återtänka till den här media. Okej, det är ett stort innehav, ni jobbar, du är nöjd med ordföranden. Ja, men kan du berätta lite om hur ni jobbar tillsammans? Hur aktiva ägare är ni i Catena Media? Mycket. Mycket. Mycket aktiva. När vi men alltså det är ju... Vi är ju ägare, sen tillsätter vi en styrelse så att, och sen utser de en företagsledning. Så att vi respekterar ju beslutsgången, men som ägare kan man ju framföra saker och ting. Men det har vi inte behövt göra i Catena Media, utan vi är väldigt, väldigt glada över den här investeringen. Berätta mer om den dynamiken. Det där är ju väldigt spännande. Man vill ha en aktiv ägare, samtidigt som finns det en beslutsordning som säger att du ska tillsätta en styrelse och sen hålla det borta lite grann. Låter det nästan så? Det är klart att jag äter middag med Göran Blomberg någon gång på sommaren, så då snackar vi ju Catena Media. Det är ju mycket informella kontakter som sker ändå. Och råkar man på grannar på landet, så är det klart att man snackas vid då och då. För ett år sedan så nämnde du en möjlig strukturaffär. Det känns lite överspelat nu. Vi har ju blivit så stora i USA och det, där ser vi en enorm potential. Så att det, lyckas vi där, så tror jag att aktien är väldigt billig på den här nivån. Så samgående med Better Collective är överspelat? Ja, det är ingenting jag har hört om senaste månaderna. Jag tror också att vi pratar om att eventuellt särnotera den amerikanska delen. Men samtidigt... den tanken finns nog fortfarande, att det är en möjlighet, men det är ingenting som står på kommer att hända de nästa månaderna. Det går ju så fort i hockey, så att det jag säger idag kan vara annorlunda i februari. Ja. Apropå svängar då, vi har ju ett noteringsklimat som är väldigt hett. Du var inne på det tidigare, det går väldigt snabbt, det skapar stora risker. Kan du expandera lite kring det ämnet? Och jag är också nyfiken på vad du tänker om till exempel Storskogen. De här konglomeratsbyggarna har blivit väldigt populära. Storskogen är inte ensamma. Det var de för 50 år sedan också. Det slutade med blotta förskräckelsen. Påminn mig, fräscha upp mitt minne. Vad hände för 50 år sedan? Nej, men då var ju alla bolag konglomerat. Volvo köpte in sig i ishockeyhjälmar och segelbåtar och vad det nu var för något. Och det var ju så märkligt så liknade ingenting. Jag tror att det är bra om man har fokus på det, på sin bransch. Jag tog upp Scandinavian Standard som slog ihop 5 länders kycklingtillverkning i ett bolag utan några synergier. Det var ju inget bra. Vi har ju ingen anledning att ha kycklingtillverkning i Sverige och på Irland. Vad är synergierna där? Noll. Skanska startade byggbolag i USA som... Det finns väl inga synergier mellan att bygga i Skandinavien och ha det parallellt med det. De kunde väl knoppa av sin amerikanska verksamhet. Vi kan framföra det i det här forumet. Har du investerat i någon IPO i år? Har du investerat i någon ny notering på börsen på senare tid? Ja, alltså jag tecknar alltid i alla bolag som jag tror kommer gå upp, och så säljer jag dem efter 20 minuter. Jaha. Känner jag en slant? Ja. Kan köpa en Porsche för mina pengar.